Dude, they were awesome faktiskt. Hej! Kvälja för. Och så med Raptor, fuck you. Okej, andra bana. Yeah, sure. Nu 3-2 nu. Come on man. Det är fint. Oj, får man inte nå där. Nej, vad är här ändå först? No man, vad är det? Come here brother. Vi tar choklad så lite in. Bro, vi den kan in där. You know it. Oh shit. Jag ska den ner. Oh. Submarine. Oj, det slår det. Du är så våldlig att spela. Jag var så benchfit bara. Oj. Jag var inte kvui. Jag var bara benchfit. Fisk. Wow! I guess. Nej, jag klarar bara. Jag var så benchfit I guess. Tider tänker mat för det var. Så riktigt så jag som blev ju det är expert tal. Det är bra. Det är det kommer lägga sig. Jag vet men det vill jag som det var för sukt liksom. Så Jag vill inte vara så mini alltså ordentligt. Så vill man. Oh! What did you do to me? Frame rate for snake. Nu tröttnar vi. No. Får jag tänka ja, okej, dansar förstår du. Nah, it fucking didn't research man. Det bara picks. Bara liksom. Wow! Svart det. Så huggde ut här så förstörs. Trolls det kan man. What? Lower frame rate. No! Rätt det. Witchcraft solution. Man kan inte lära det. Är det bara för att göra lite loss? Artisanal? Ja, inte pejling av grejer. Åh! Läck där nu! Vad gör du? Jag ska bräcka ut man. What you doing my brother? I am getting myself drowned. Kom hit bro. Så, jag lägger bara på här. Wow. Hello friend. God dang it. Till vatten i allt. Animation av vattnet förstår du. Tar vi bara real cut. Jag vet inte. Man kan... Oh! Okej, var ska jag fucka det? Lecture över i mig. Ja, vi rör mycket mat där som... Hörru, videorna speedrunners är... Useless mat där, jag bara... Det är inte på... God! I have to open camera, man. Vad finns det alltid? No! Come on, man. No. You can't keep this up, man. I need your help, brother. Here we go. Whoa! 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 No! Whoa! Hey! Come on, man. Kan han släcka ska vinna nu? Dumbass, stupid brother. Jag känner shit när hinner det. Nu ska vi lägga jöken. I got this. Nej. Det är snyggt. Här, eller nej? We have invincible, did you? Nej, men... What? Det är det, känn. Ja, du måste göra. Ja, ett av mamman här, ja. Ja. Så må vi bara göra det kistlet. Kan du se isen till? Tänk du... Ja, bro. Nej, inte längre. Så sagt jag ju. Det är frame gott. Alltså, 5 kör där, jag tror det är twist. Eller ska man tajma bara. Man ska tajma. Så tjej låter Sanchez. Looks so much yo. Fuck. Och då har vi kommit här i bro. Ja, jag vet inte det. Ja, till stäng för det är hår. Jag har gammalt förnärningar där. Det är så syr. Alltså det är just annars. Ja. Oj, det är nu för tack. Gosh. Måste du öppna det? Nej, det är alltid. Here we go. Two-way control. Ja, det är värst. oh, you control him with life.
Du drunknar långt då. Ja. Tack för så George. För det. Hej då något rätt. Ja. Hej. Och det är skit. Jag får det så det pengar. Ja, jag har fått pengar, men det är stägat då. Fucking camera. Never. You are the main character in this adventure. Oh shit. Jag vet inte vad jag gör nu. Oh my god, how you? Wow. That's just not Okay. You can do it. Yeah. Kassa! You can do Jag it! minns den där episoden när det kom en spår bata på han. Ja. Så vi fucking drunkna i. Ja. Liksom man sa på han. No. Vi drunkna med nyer. Ja. Det man inte löv. You can do it bra det. Ja, han har bara en botten där kipen och där. Ja, det var alldeles ju så inte där. Åh nej! Yes! Okay. Get the star, brother! I will try. Det är där så. Vad är det något värre här ute? Nej, det är 3DS-visionen som är mitt i. Nej, det är speciellt. Good job, brother! Ska jag tacka passen för att jag har gått? Ja, Nej.